Hej igen! Då var det dags för test nummer 2 i en serie av korta klipp där jag gör jämförelser med just hagelskytte. Idag tänkte jag skjuta med 2 olika patroner på 2 olika avstånd och med 2 olika choker. Kanske de mest förekommande chokerna vid lerduveskytte och fågeljakt. Patronerna jag kommer att använda idag det är Gameboss Black Gold 36 grams 7er bly och Gameboss Black Gold 28 grams 7er i stål. Dessa 2 patronerna kan väl anses vara värstingar i fågeljaktssammanhang kontra lerduveskytte. Avståndet jag skjuter på blir 20 respektive 30 meter. Och trångvarningen idag blir kvart och halv. Jag har roat mig med att räkna antal hagel i respektive patroner. Och i 36 grams blypatronen är det cirka 283 stycken hagel. I 28 grams stålpatronen är det cirka 423 hagel. Då börjar vi testet. Så där, då är vi på 20 meter. Och plåten jag skjuter på är samma som förra gången. Den är ungefär 90 gånger 90 cm. Och jag börjar med kvartsborrning. Och jag skjuter med 36 grams sjuan i bly. Det var den. Nu tar jag samma chok, samma avstånd, men med 28 grams stålsjuor. Det var den. Nu går jag över till halvvarning och skjuter igen med 37 grams sjuor i bly. Ska jag byta pipa här. Då kör vi. Sista skottet på 20 meter, halv varning och med stålskotten 28 grams sjuor. Sådär, då skjuter vi på 30 meter, kvart chok, 36 grams sjuor bly. Sådär, målat och klart. Då fortsätter vi 30 meter, kvarts borrning, 28 grams stål, 7. Sådär, då är det dags för 36 grams sjuor igen, bly. Och nu skjuter jag med halv varning. Ja, det är varmt och gott. Nu har kroppen behöver lite motion. Då skjuter vi med stål sjuor, 28 grams. Med halv varning på 30 meter. Inte glömma hörselskydden. Som ni ser så är det ganska stor skillnad på träffbilderna på de här respektive patronerna. Det är inte konstigt. Det är cirka 140 stycken fler hagel i stålpatronen. Det var allt för idag. I nästa avsnitt så tänkte jag faktiskt klargöra lite skillnaden mellan bly och stålpatroner. Det tar vi då. Chili vips!